Lauritsen tappar den och då är det öppet mål för William Eklund som kan sätta spiken i kistan. Det är 3-0 för Djurgården. Men det var skönt. Nej. Han var nära. Hade Eklund tittat upp den så han har kunnat spela ett bra läge. Nu kan han avancera på egen hand istället och det gör han ju bra. William Eklund och det kommer också avgörandet. William Eklund avgör och bonuspoängen hamnar åt Djurgården. Pettersson. Josefsson där nere och vinner puck. Tittar Eklund. Holtz! Och 1-0 för Djurgården som får en drömstart på den här matchen. 1-0. Och det är första kedjan som satte tryck direkt. Och Alexander Holtz gör matchens första mål. Sen HV71 får den där energin man har eftersökt. Också spräckt mål nollan. Här kommer Josefsson i stolpen. Aktion som bäddar för målchansen. Östman får ingen träff i avslutet. William Eklund kliver in i samma ögonblick som Leksand blir fulltaligt så gör han 1-0 Djurgården och det kommer med 25 sekunder kvar av den första perioden. Mot Little så vänder spelet istället, blir ett jätteläge för Djurgården när Linköping byter och skottet i mål. Djurgården tar ledningen med 1-0, William Eklund. Sekunder kvar på utvisningen. När Linus Andersson klipper in 2-0. Samtidigt som Djurgården såklart inte tar några större risker i det här läget. Här spelar man bra, det är mål. William Eklund gör sitt andra. Och skriver mot mål, Högström skjuter och returen tar Söderblom också. Djurgården vänder spelet oerhört snabbt. Eklund spelar och det är smart för Holtz. 4-5. 14 stycken NHL-scouter som sitter och antecknar för fullt och analyserar i stort sett varje skär som William Eklund tar. Eklund som rör sig hela tiden, överallt den, prövar köksvägen den gången när Söderblom har den. Vi vill såklart höra vad status är på honom sen, men där vet ni i alla fall att han spelar det mest troligt inte mer idag. Här kommer läget och målet! Och det är William Eklund som gör det återigen! Från ingenting, såg inte ut att vara någon chans alls, men direkt från avbytarbåset kommer... Ett mål i powerplay. Holtz igen. Baka passningen. Söker öppningar. Där Ekberg och då gör de mål inom det här överläge igen. Ja, förbannelsen är bruten för Djurgården. Aggressivt med sin ena back och då måste den andra följa med. Det gör man inte här och det lämnar ju jättemöjlighet till William Eklund där som kliver in. Kunde ha gjort det nästan ännu snabbare. Holtz! Och då har Djurgården gjort 2-0. William Eklund lägger upp och Alexander Holtz har tom nät och skjuter 2-0 för stockholmarna. Eklund, Östman, Linus Andersson, Östman, Eklund, det är mål! Det går i mål för Djurgården, ett självmål! Och Djurgården har 3-2 efter 12-33. William Eklund, sista djurgårdare på pucken. Eklund. Bort för Kalle Östman och det är en styrning och pucken är här, den går in. Den går in. Där borta, och då har Viktor Nilsson gjort sitt första SHL-mål i karriär. Ja, vad fint spelat. Och då kommer Rakhshani. Rakhshani i mål! Pettersson spelar fint här då. Vackert agerat. Och vi är ju öppet mål när Kalle Östman kan hitta rätt igen. Oj, vilket anfall av hemmalaget. Som öppnar upp och spelar ut. Och då är det öppet mål för Kalle Östman och det femte målet för säsongen. Rakhshani gör det där bra för just Weinstein som missar pucken. Ja, kommer här om William Eklund. Bra läge, tar sig från skottet i mål! William Eklund hittar rätt, smitter förbi. En Malmö-spelare strax innanför blå linjen. Mycket yta och så hittar han bort i stolpen en lucka hos Alsenfelt. Med sig Kalle Östman.
Högström beredd vid blålinjen. Eklund med det här skottet och rekviterat. Mål i powerplay. William Eklund gör 1-1 för Djurgården. Ja, då får man utdelning i sitt powerplay. Som varit ett tydligt fokusområde här under landslagsuppehållet. Djurgården kvitterar. William Eklund med 1-1 målet. Återigen Eklund som är ett hot för HV att ha en spelare där. Och det är bra passning och Linus Andersson hittar rätt. Det är powerplaymål igen ifrån Djurgården. Andersson ger gästerna ledningen med 2-1. Vilket gjorde att det inte blev icing. Här kan det bli en spelvändning. William Eklund har med sig Holt. Eklund i mål! William Eklund avgjorde senast. Lagen möttes i Skandinavium. William Eklund avgör igen.